Ja, idag presenteras nya siffror över barnfamiljers ekonomiska svårigheter och oron för den egna ekonomin är fortsatt mycket hög. Undersökningen är gjord av Verian, det som tidigare hette SIFO, på uppdrag av 4 organisationer som alla är med oss idag. Vi säger välkommen till Marie Linder, förbundsordförande för Hyresgästföreningen, Åse Henell, generalsekreterare för Majblomman, Åsa Regner, generalsekreterare Rädda Barnen och Anders Pedersen, tillförordnad generalsekreterare för Svenska Röda Korset. Vad mäktigt att ha med er alla 4. Det signalerar ju också allvaret i den här frågan förstås. Oron bland låginkomstföräldrar är väldigt, väldigt stor. Hur märker ni av det, om vi börjar med dig, Marie? Nej, men vi märker ju av det och vi ser i den här undersökningen att människor är väldigt oroliga. Och jag kan konstatera i vår undersökning så 4 av 10 ensamstående föräldrar har lånat för att klara grundläggande kostnader. Mm. Och det här påverkar... Man har behövt ta ett extra lån. Ja, och ibland har man lånat av nära anhörig, men 14% har tagit blankolån. Och då kan vi också göra kopplingen till kronofogden. Det kan leda till att man inte klarar ekonomin framåt och till en vräkning. Så här skulle det inte behöva vara. Det finns ju liksom åtgärder som skulle kunna sättas. Vi tycker att man borde reformera bostadsbidraget. Och framförallt det tillfälliga bostadsbidraget som kom till under pandemin och som man har fortsatt för att förstärka barnfamiljers ekonomi. Det slutar ju nu 31 juni och jag hoppas att i den framtida vårbudgeten att det här kommer med nu. Mm. För det kommer vara avgörande för en del familjer om de ska sätta mat på bordet i slutet av månaden. Åsa, ni i Majblomman jobbar ju mycket direkt mot personer som verkligen behöver hjälp, ofta väldigt specifik sådan. Hur märker ni av de här tiderna bland de som söker hjälp hos er? Majblommans bild bekräftar verkligen den här undersökningen. Vi har fått betydligt fler ansökningar. Vi har fått ansökningar från nya grupper som inte längre klarar sin ekonomi. Och man ansöker om mer basala behov. Och våra volontärer runt omkring i landet vittnar om att det här är det nya normala. Och det tycker vi är jättebekymmersamt i ett välfärdssamhälle. Mm. När du säger nya grupper, vilka tänker du då på? Ja, framförallt det som vi ser i undersökningen. Mm. Ensamstående föräldrar med låga inkomster. Man har inga marginaler eller väldigt, väldigt små marginaler. Man har inte ens råd att skicka med en matlåda till skolutflykten eller ta med sig 50 kronor till ett museibesök till exempel. Mm. Och just ensamstående mammor sticker ju ut i den här rapporten. Hur ser ni på Rädda Barnen på det? Om vi ser att ensamstående föräldrar och den stora majoriteten av dem är ju kvinnor, mammor, och deras ekonomi pressas allt mer. Och vi ser att de sticker ut när det gäller att man har behövt ta ett lån de senaste 6 månaderna för att klara grundläggande utgifter. Man har väldigt liten marginal. Om ens utgifter per månad höjs med några hundra så fixar man inte det. Och man har också haft någon betalningsanmärkning i mycket högre grad än tidigare de senaste 6 månaderna. Och det beror ju på en kombination av att familjepolitiken släpar efter, barnbidrag regleras inte med förhållande till inflation och höjda utgifter. Kvinnors löner är för låga. Vi såg här inför 8 mars att löneskillnader ökar. Och jobbar man heltid i till exempel äldreomsorg, då har man ändå problem att försörja sig själv och kanske 2-3 barn, särskilt kanske tonåringar. Och det finns inte heller barnomsorg som skulle kunna hjälpa ensamstående föräldrar att jobba tidiga morgnar, kvällar och helger. Allt det här kan man hjälpa till med. Det handlar om politiska och andra beslut. Svenska Röda Korset då? När ni tittar på de här siffrorna, vad får ni för tankar då? Ja, men vi ser ju verkligheten bakom siffrorna. Och det är precis den bild som här beskrivs. Vad vi ser det är ju då att matfattigdomen sprider sig. Förut så var de som vi kom i kontakt med, det var ju framförallt de som befann sig i den yttersta utsattheten. Nu ser vi att det är barnfamiljer som ber att få en matkasse. Vi kommer i kontakt med pensionärer som inte ätit ett varmt mål mat på hela veckan. Bara i Hedemora, i hjärtat av Dalarna, 15 000 invånare, delade vi ut mer än 2450 matkassar förra året. Det säger någonting om magnituden av det problem som vi nu står inför. Mm. Och också att vara så pressad ekonomisk måste ju ge en massa psykologiska effekter också. Vad ser ni kring det? Det vet ju alla, om man ska betala räkningarna, det knyter sig i magen. Mm.
Men det som också händer är ju att vi vet att barn är väldigt lojala. De är lojala med sina föräldrar. Så vet man att inte pengarna räcker så säger man, nej men jag kanske inte behöver det här. Jag behöver inte det här. För man vet att det är tufft för föräldrarna. Mm. Och det är ju liksom, det är inte 1800-talet. Det är Sverige 2024 vi talar om. Och därför så jag tycker att det är en skam att det ska vara på det här sättet. Det ska inte behöva vara att man ska behöva söka hjälp hos Majblomman i Sverige. Samhället ska liksom stötta upp på ett bättre sätt. Mm. Om man då går in lite grann på vilka förändringar ni vill se. Det finns ju smått och stort. Jag vet att ni har pratat om att införa skolfrukost. Varför är det viktigt? Men det var ju så här att i början på 1900-talet då var det Röda Korset som då införde eller började sig via skolluncher. Och vad vi ser idag, vad vi föreslår idag, det är ju då att vi tillsammans, civilsamhället, har redan tagit initiativet och serverar just skolfrukost på många skolor runt om i Sverige. Och vi vet ju vilken betydelse detta har för barnen, för deras inlärningsförmåga, att de är mätta i sina magar när skoldagen börjar. Så vi menar ju då väldigt bestämt att vi ska införa skolfrukost i alla Sveriges grundskolor. Men jag tycker också det är väldigt viktigt att komma ihåg att barn verkligen själva ser det här, förstås i förhållande till ålder, men de är oftast väldigt medvetna. Och en ekonomisk... Om att man har en tuff ekonomisk situation hemma. Man ser att man själv har mindre pengar och man tar också ibland ansvar för det. Vår självbild av hur Sverige ska funka tycker jag är precis motsatsen. Vi vill att det inte ska synas på ett barn om föräldrarna har höga eller låga inkomster. Mm. Men barn ser det här. De avstår ibland från saker som de skulle vilja ha eller till och med behöver. Och ibland hjälper de till och med föräldrarna. Man kanske erbjuder sig att ett äldre syskon att sitta barnvakt åt yngre syskon så att mamma kan ta ett pass på kvällen och jobba och få inkomster eller på andra sätt kompenserar för det här. Så att jag tror att det vi vet funkar bäst, som är viktigast, det är inkomster för familjer igen, löner, schyssta villkor på arbetsmarknaden också för ensamstående kvinnor och generell familjepolitik som realistisk i förhållande till höjda utgifter för mat, bostad och så vidare. Vad tänker ni från Majblomman på det här med att barn i familjer faktiskt försöker ta ansvar på det här sättet som Åsa beskrev? Hur påverkas de av det? Nej, men vi ser ju exakt det här. Vi har ju ungdomar som söker sig till oss som inte har råd att komma ut i arbete. Man har fått ett sommarjobb men man har inte råd att ta sig dit för att föräldrarna har inte pengar att betala det första busskortet innan man får sin första lön. Och vi vill ju att ungdomarna ska ut i arbete. Och det är samma sak det där att man tjuvåker till fotbollsträningen eller till stranden på sommaren. Så att kollektivtrafiken, en sån liten peng kan man tycka, gör väldigt, väldigt stor skillnad för en ungdom för att ingå i det här sociala sammanhanget och må bra och känna att man kan hänga med kompisarna som alla andra. Men hur påverkas barn av att ta det här större ansvaret för sin familj som de ju egentligen inte ska behöva göra? Men vi vet ju att barn mår väldigt bra av och att det blir bättre resultat om de blir inkluderade. Det vet vi ju i allt sånt här arbete. Och det ser vi också då i de verksamheter som vi har. Där vi verkligen inkluderar barn och unga i det som vi försöker utföra så blir det mycket bättre. På vilket sätt kan man inkludera dem, menar du? Ja, men det kan man göra framförallt att det är inte någonting som vi pratar om utan vi pratar med dem. Att vi ser till att det är de som verkligen utformar de verksamheter så att det passar dem bäst. Barn vet också själva att om de inte kan gå på det här lägret, gå på fritids eller delta i en aktivitet så kompenserar man ofta för det själv och säger att jag ville egentligen inte. Men det man berättar för oss är att jag kunde inte delta i aktiviteten och sen dagen därpå kunde jag inte heller prata om den. Alla andra hade någonting att prata om och jag hade inget att säga. Och det blir ett utanförskap. Det blir en exkludering istället för en inkludering som är ju själva grunden för det vi försöker åstadkomma. Men det blir också en exkludering i skolan. För vi får ju ansökningar om att man behöver ha hjälp med inneskor och idrottskläder på idrottslektionerna. Och man vill inte gå dit i sina vanliga kläder. Utan då blir det så att man inte går ut högstadiet med fullständiga betyg. I Sverige så håller vi barnkonventionen väldigt högt. Vi som har barn i grundskolan vet att det är något som de pratar om väldigt, väldigt låg ålder. Följs barnkonventionen i Sverige idag? Den har ju granskats av barnrättskommittén i FN och det finns ju en lång... Sverige
Sverige har ju mycket stöd till barn som är gratis i Sverige, och det ska vi vara glada för. Det är det inte i andra länder. Utbildning, sjukvård, tandvård och så vidare. Men det finns också en rad områden där Sverige har fått kritik och där man behöver göra mer. Och att det finns ojämlikhet bland barn och i landet är till exempel en sån sak. Du nickar där. Ja, jag tycker att hela vår rapport visar på den här ojämlikheten. För vad kommer bli effekten av barn som växer upp nu i trångboddhet? Barn som inte får pröva fritidsaktiviteter? Barn som upplever att man inte kan äta sig mätta? Jag tror att vi ser några effekter nu, men på längre sikt så tror jag att man ser förödande effekter. Och det är ju därför vi samlar ihop oss nu och säger att det behövs åtgärder. Och det är ju ganska enkla saker vi pratar om som man skulle kunna göra någonting åt. Men det viktigaste är ju, det är ju så på det viset att det självklart finns det saker som man inte uppfyller. Så är det ju. Men det viktigaste just nu är att vi ser väldigt klara och tydliga steg för att vi ska kunna uppfylla då alla de förpliktelser som finns då i bland annat barnkonventionen. Och vi har mycket att bygga på. Ja, det är en bra grund i alla fall. Fyra röster, fyra hörs mer än en. Så är det. Stort tack till er för att ni kom hit och pratade om den här nya rapporten.